de här så ser ut. Vakna till. Vad helvete. Fyll på sig Kajna, fyll på! Det här ska vi vara. Bra.
öppna. Nu, Betty. Oh ja. Fantastiskt snyggt. Den tog emot och nickade i mål. Den var tvungen att gå via ribban. Nej, det var elakt sagt. Det var ju supersnyggt. Härligt för självkänslan att få göra ett nickmål också. Igen. Oh. I helvete igen! För fan! Är det möjligt? Två ribbnickar!